80 80 80 Pridjevi 3 Adjektiv 3 Adjektiv 3 Ona ima psa Hon har en hund Hon har en hund Pas je velik Hunden är stor Hunden är stor Ona ima velikog psa Hon har en stor hund Hon har en stor hund Ona ima kuću Hon har ett hus Hon har ett hus Kuća je mala Huset är litet Huset är litet Ona ima malu kuću Hon har ett litet hus Hon har ett litet hus On živi u hotelu Han bor på ett hotell Han bor på ett hotell Hotel je jeftin Hotellet är billigt Hotellet är billigt On živi u jeftinom hotelu Han bor på ett billigt hotell Han bor på ett billigt hotell On ima auto Han har en bil Han har en bil Auto je skup Bilen är dyr Bilen är dyr On ima skupo auto Han har en dyr bil Han har en dyr bil On cita roman Han läser en roman Han läser en roman Roman je dosadan Romanen är långtråkig. Romanen är långtråkig. On cita dosadan roman. Han läser en långtråkig roman. Han läser en långtråkig roman. Ona gleda film. Hon ser en film. Hon ser en film. Film je napet. Filmen är spännande. Filmen är spännande. Ona gleda napet film. Hon ser en spännande film. Hon ser en spännande film.